God morgon och välkomna till ännu ett avsnitt av Snosa med Simon och Emil. Idag är det torsdag och vilket är det gäst? Så vi har gäster med oss. Våra andra gäster för den andra veckan. Skitsamma. Kan ni presentera er själva? Mitt namn är Kristoffer och det här är min kompis Johan. Han kan inte presentera sig själv eller? Nej, vi kör varannan gång. Ja. Det är så. Men ja. Vilka är ni? Det vet du. Ja, det vet du. Hur ofta hör ni skämtet? Alltså varje gång. Det är därför vi typ såhär, när vi ska presentera oss som nu så jag försöker undvika. För det blir såhär, du vet ju inte alls. Ja. Det, såhär, det blir så varje gång. Det såhär, eller man säger det, vi kallar oss för, vet du, då kan det inte bli. Nej, det kan de inte ifrågasätta. Nej. Nej, eller då kan de bara, men det visste jag. Ja. Fast det är inte så jättekul. Ja, det är inte, nej, det är inte lika fyndigt. Nej. Är det sånt typiskt 40 plus skämt? Ja. Och det är varje gång varje intervju och varje Och det är bara det är rätt sjukt, för det är jävligt tråkigt. Ja, eller hur? Så det blir så här, det blir äkta så här när man är det är jobbigt när man är med folk som man måste låtsas skratta med hela tiden. Mm. De inte är roliga men de vill vara roliga hela tiden. Typ så här folk som man så träffar utom alltså liksom ute och så liksom är det folk som vill snacka med. Ja. Fast man egentligen inte. Nej, men just alltså, det kan vara vanliga dagar också, typ sen när man var yngre och gick i skolan eller vad som helst. Alltså, någonstans där någon har tagit komikerrollen fast den är astråkig. Men är det någon gång ni verkligen har lackat liksom, på någon person när de har sagt inte bara det skämtet men liksom bara när de var intervjuade eller någonting? Nej. Ja. Nej, eller det enda har varit typ så här när det ska vara intervjuer som alltså man tänker sig att de borde ändå ha lite koll och sen så har de ingen koll alls. Ja. Då kan man bli liksom vad fan du kunde ju googlat det där frågan. Ja, ge ett exempel, vad har liksom de sagt då? Alltså den frågan som vi alltid får det är så här hur började det här? Ja. Alltså det är så här varje gång vi och det är så här, på det varenda intervju sen vi började. Ja. Så det är så här, man kan kolla upp det. Det är roligare att fråga. Som när vi var med i K-tidning, det var roligast att fråga. Ja, då frågar de så här vem har störst kuk och typ sånt här. Alltså det är redan de flesta frågor som inte går att googla fram. Ja. Det är det man gör. Ja. Ja, men det är tråkigt om varje intervju blir sånt som redan finns. Men nu kommer ju varje intervju efter det här bara, vem har störst kuk? Ja. Då är den frågan förstörd. Ja. Det är därför nu börjar vi bara ställa frågor som ingen annan frågar. Ja, men skulle det är mycket roligt. Nu har ni press. Vilket är den bästa tecknade serien som finns? Jag tycker nog... Alltså jag gillar Family Guy. South Park och Family Guy är bra. Men det kan man... Ja, det kan vi enas i detta kärlek. Fan vad pin om det hade blivit South Park. Just det, ordet pin. Vem var det som skapade det? Det är kanske är en fråga ni får. Hjärnan skapar allt. Ja. Alltså det är en sak som vi bara sagt som vi var små. Alltså vi har inte tänkt på det så mycket mer än bara... Vi har alltid sagt pin. Och folk säger, våra kompisar började säga pin och sen... Men sen också... Alltså det finns ju flera ord som jag håller på att säga, det är bara att vi inte gjort någon låt. Liksom. Okej, det är ingenting som vi tänker på, gud vi sjunger. Men vilka är det? Jag har kommit på ett jävligt bra ord. Vad fan är det? Vadå, något annat? Ja, men något annat röst, uttryck. Till exempel. Ja, röst brukar vi använda mycket. Uh-huh. Det är så när man blir lycklig, till exempel om man kommer på så här, fan inga läxor idag, så ändras rösten lite. Det vill säga, fan vad skönt, inga läxor! Det är så här, typ. Det kan hända typ dagen innan skolavslutning. Och, och när man är på typ så här resa med kompisar, så har man precis kommit till hotellet så bara... Supermarket köper lite chips! Och kom på efter att det var jävligt pin. Ja. Så fan, jag fick röst. Ja. Men det är den bästa känslan i världen. Mm. Röst, man ska ju försöka få så mycket röst som möjligt. Ja. Det är det vårt liv går ut på. Men hur mycket bättre är ni än Thor, skulle ni säga, allmänt, i det vardagliga livet? Väldigt mycket bättre. Alltså, jag tror inte Thor skulle klara sig utan oss. Nej. Så på riktigt. Mm. Han är ju företag. Gå för långt. Ja. Berätta för mycket. Kom han med fängelse. Ja. Nu får du berätta. Nu har du Nej, men Thor är slarvig. Jävligt slarvig. Ja, okay. Och väldigt mycket så här, men det löser sig, typ så. Men inte på ett sånt här skönt sätt, utan det blir så. Det var så jobbigt. Det är därför han inte får med idag, för han skulle bara fuckat upp allt. Ja, eller ni frågar inte om han skulle vara med. Nej, men... Vi får bara plats med Tori i köket. Så vi säger, vi sitter redan ganska, jag känner att jag sitter i väldigt typ så. Det är väldigt härligt. Vi satte ju Johan på en mindre stol också, för att han är ju längst, men vi vill inte känna oss hotade. Nej. Men om jag sträcker på mig riktigt så.
Fan, jag hatar när man var tvungen att sitta på jag sitter så stod så här kompisarna där och så var ansiktet som man var fin riktigt lång på alltså satt som Phil Jackson på 5 minuter gått, 5 minuter snooze till, sen måste ni gå upp och åka till skolan. Jag vad fan jag håller på med. Era liv. Ta tag i era liv. Shit vad tråkigt. Eller hur? Det här är det vi gör. Efter det här så går vi och lägger oss igen. Ett tips till alla unga, plugga. Nej. Dålig förebild. Men gör inte det. Pluggade vi och så var det inte bra. Vad hade ni för betyg i skolan? För det är intressant. Jag hade inte bra betyg i skolan. Okay. Johan hade superbetyg. Jag hade också jävligt bra betyg. Det sa lite men alltså min brorsa Viktor, som också är med i Ison cool, han hade stört bra betyg. Ja, men han är ju en hjärna. Han är ju såhär genius. Så här på matte. Ja, men alltså det är verkligen så. Han är skitsmart. Det kan man inte tro ibland när man ser våra filmer. Men jo, det tycker jag. Men han är ju efterbliven i filmerna. Ja, men han är en äkta brain. Ja. Det är så mycket som kokar. Thor hade 4 IG. Ja, men han Viktor, man ser att han kan läsa alltså långa böcker med många ord på. Ja, men det kan man. Han är ju genius. Han har tråkigt att läsa böcker förresten. Tror läsa böcker. Han försöker vara smart. Det är bara verkligen intellektuell. Ljudbok. Får man babes? Eller? Typ, nej. Titta på dem, titta på topic. Det tycker jag. De är alltid roliga. Vi tar den här högst upp, den eller den är ganska rolig. Ta vilken du vill. Är de här fejkade eller? Nej, vi har fått in dem här på mail och kommentarer. Okay. Det här är liksom 100% äkta. Fast vi säger inte vem som har skrivit dem, för ibland är det lite så här. Det är lite känsligt ibland. Okay. Hej, vi är två tjejer som inte vet hur vi är två tjejer som inte vet hur vi ska sluta vara kompis med vår kompis. Hon försöker bland annat köpa godis till oss bara för att hon är tjock. Vad ska vi göra? Alltså... I see no problems. Alltså för det första. Men vadå bara för att hon är tjock? Ja, det är försök, hon bara vill kränka henne i mejlet. Tänk om man har en kompis som bara hela tiden bara köper godis till en. Varför vill man sluta vara kompis med den personen? Det låter ju... Men det, alltså det beror på... Alltså, det kanske är äckligt kanske godis jobb. Ja, men bästa sättet att bli av min kompis är att låta det rinna ut i sanden. Eller bara säga exakt som det är. Ja, men det är svårt. Det kan vara så oschysst. Det kan bli så här, alltså... Ja, men vadå man inte vill vara kompis med? Ja, men vi säger bara såhär, typ såhär, men jag tycker såhär, du är väl okej, men jag vill inte vara kompis med dig. Men jag, alltså förstår du? Alltså såhär... Skulle du säga så? Det är okej, du köper ju godis. Nej, jag skulle aldrig kunna säga det. Jag hade bara typ såhär, fan jag kan inte säga, fan så jävla mycket som jag vill. Ja, bara typ, sluta ringa. Ja. Man bara, alltså jag gillar inte ditt godis. Alltså, men liksom, men det är så dålig anledning till att sluta vara kompis med honom. Ja, det måste ju vara något annat. Det måste vara något annat. Alltså, hon försöker ibland annars köpa godislås bara för att hon är tjock. Tror de liksom att skrivet. Den här kompisen försöker göra dem tjocka så att alla ska vara i sitt lilla här. Kanske. Men det där är vanligt. Robin, Har ni upplevt det här länge? Är det folk som försöker få er tjocka? Yeah. Nej. Ja, men det där med godis känner jag en gång. Då var det en killkompis till mig som plingade på. Så hade han satt på sig mössa, så bara plingade han på och sa, kan vi göra något? Och det var så här, när man var lite plingade man alltid på, så bara, nej men jag kan inte, fast man inte orkar. Mm. Så plingade han på igen. Så hade han tagit av sig mössa, så var det godispåse på huvudet. Så jag bara, nu då? Så trodde han att godiset skulle göra så att jag ville. Ja, så hon kan, Armin. Ja, så, yes, jag visste det. Nej men så att hon kanske, vet du, typ tänker så, men de kanske inte gillar henne så mycket. Sen bara, när de köper godis, nu kanske de gör det. Fast de tänker bara, fan hon är tjock. Hon försöker bara muta dem. Så det blir nog missförstånd. Ja, det känns som det. Men liksom, bara, funda att din kompis och köpa med sig godis under mössan, tycker jag. Men det här måste vi prata mer om. Men du, en bättre idé på det där, det är typ att säga till sin kompis såhär, fan vi gillar inte godis så mycket, vi gillar mer, så säger hon något som de gillar. Så får de ändå saker för att vara med henne. Då spelar det ingen roll. Då kanske det är värt. Ja, Duncan, jag gillar nuggets. Vill du köpa lite chicken nuggets till mig? Så kommer hon med nuggets. Då blir det ju en bra kompis. Som kompisar som hänger med någon för att de har en pool, typ. Ja, exakt. Eller som när man var liten och någon hade studsmatta. Ja, det är exakt samma. Jag tyckte det var riktigt dåligt kul alltså. Ja. Vi hoppade på riktiga korgar och dunkade istället. Men i alla fall, vårt slutgivande svar liksom, vad fan. Om ni inte vill vara kompis med den personen, så var inte kompis med den personen. Nej. Fast vi tycker att det är en konstig anledning till att inte vara kompis med någon. Ja, verkligen. Om det inte är något annat inblandat, då är det en väldigt konstig anledning. Vi tar den här frågan också. Vi tar vilka, kör på. Jag har varit ihop med en kille i snart ett år. Vi är lyckliga tillsammans, men han vill inte prata med mig i skolan. Det har gått så långt att mina kompisar... det har gått så långt att mina kompisar frågar om vi fortfarande är tillsammans.
Vad ska jag göra? Shit, vad pyn. Den här killen har ju fler. Det är anledningen till i skolan där. Han är ju en pyn. Ja, men typ så här, då är det bättre om inte vi snackar i skolan. Ja, för det är typ så där. Ja. Säger han så till flera. Så jag är på killens sida. Ja, kung. Eller hur? Alltså riktig player. Så liksom, egentligen hon borde ju vara stolt över att hon får vara en av de här tjejerna. Ja. För den här killen är antagligen ett kap. För annars skulle jag inte kunna ha så mycket tjejer. Nej, exakt. Han har sig läderjacka. Ja. En bad boy. Skinnjacka. Det har gått 10 minuter, men jag tycker vi snackar lite till. Ja, det tycker jag. Ni borde köra extra. Egentligen ska ni gå upp nu, och om ni hatar oss så kan ni gå upp. Skit i skolan. Eller hur? Det är ändå onödiga lektioner på morgonen. Ja. Man är ändå trött. Och det är torsdag idag. Det känns såhär. Glöm inte att skolan går ut på att få så bra betyg som möjligt, men med så lite arbete som möjligt. Ja, exakt. Så fusk och allt sånt. Okay. Det är bra. Ja. Det är bra. Ja, det är men i alla fall, vad var vi någonstans? Han hade skinnjacka på sig. Ja. Ja. Det har han säkert. Men folk kör moppe. Vad ska va? Ah, han kör moppe. Han kör moppe. Den här killen, pimpen. Men alltså trimmad. men vad ska den här tjejen göra? Hon ska bara liksom vara lycklig. Alltså hon får väl välja så, antingen så bara shit, jag är nöjd och får vara med honom ibland, eller så bara, eller så fixar hon en annan också. Ja. Mm. Kan också så säger jag till den killen så här, men vi borde inte hälsa i skolan. Nej, vi tittar inte på mig. Det kommer sluta med att alla är tillsammans med alla, och det kommer vara en stor bra liksom skola. Bra skola. Pin om någon får klamydia så får den här. Hon en gång sätta. Men ja. Ja, vad fan ska vi, vad ska man göra liksom? Om du verkligen vet att han ska hälsa på dig i skolan. Det vill börja prata med honom liksom, så kommer han prata med dig liksom. Vad fan? Ifrågasätt. Varför vill du inte prata med mig? Ja. Det kan bli delvis stämning, men det väljer du själv. Ska vi köra en till fråga? Ja. Kör. Jag ljög om att jag var på akuten för att slippa gå på en fest jag inte pallade med. Efteråt undrade alla mina vänner vad som hände, och lögnen blev ännu större. Och nu tror de att jag har diabetes. Hur ska jag ta mig ur det här utan att erkänna att jag ljög om att jag har diabetes? Riktigt svårt. Det känns som att man är ganska körd där. Alltså byt skola. Eller hur, flytta någonstans. Ja, precis. Där du bor nu är du fucked. Ja. Om man inte bara låtsas. Du kan skaffa sån här typ kokosnöt. Eller vadå, varför inte bara fortsätta med längden? Leva, ja, du har diabetes. Så kan ju folk tycka lite synd och sånt. Ja, du kan liksom såhär tjäna på det här. Du kan liksom såhär bara, om folk såhär slipa med på gympan. Ja, men såhär, du kan alltså man gick med kryckor till skolan. Ja, eller bandage. Det blir alltid ring. Vad har hänt? Så bara det var roligt när jag gjorde det. Men diabetes känns ju som en jobbig sjukdom att fejka, för man måste ja, det är väldigt sant. Jag har diabetes. Insulinsprutor. Men man måste inte ens fejka sprutor liksom. Men de tar man väl inte i skolan å andra sidan. Nej, jo man har ju så här matsalen. Maria drog den ner på toan innan. Ja, man skulle ju kunna säga det. Jag kan jag få se en spruta? Men jag tänkte om man måste visa upp sprutorna, och då måste man fixa massa sprutor, och sen så har man det hemma, och ens föräldrar vet ju att man inte har diabetes. Så då kommer man att jävla pundan som så här skjuter upp heroin. Och då blir det ännu mer. Jag för sig, det finns såna sprutor, jag vet inte vad det heter, typ M2 som tjejer tar, så blir de bruna. Ja, du vet ju så här, alla så här snygga tjejer tar det, så blir de så asbruna. Förbruna. Ja, men då kan man ju ta såna så att det är diabetesbrut, så blir man snygg. Man blir snygg. Ja. Och man kan fortsätta leva med sin längd. Ja. Det är en asbra lösning tycker jag. Ja, det låter ju som en strålande. Eller så börjar man med heroin, för då tar man sprutor. Ja, det kan man göra också. Jobbigt att få tag på om man är typ 14 eller 15, vad den människa kan vara. Jag tycker inte vi ska skämta om knark. Nej. Ska vi ge ett riktigt svar? Det finns inget riktigt svar. Nej, skyll dig själv. Ju längre du drar ut på det, ju svårare. Desto bättre blir det. Det roligare blir ju för oss, men det blir ju svårare och svårare att erkänna. Men man kan ju alltid säga att läkare har fel. De har avsvårt av fel. Ja, liksom bara, de sa att det var inte diabetes. Det var bara en styrkning. Du går ja. Sounds legit. Eller? Ja. Ja. Nu har vi dragit över i 3 minuter. Mm. God morgon. Nu kommer folk sent till skolan. Tråkigt, det är ingen idé att ni har såg dit. Men det gör inget att komma lite sent ibland. Nej. Har ni några sista ord? Några visdomsord ni vill säga? Nej. God morgon. Ja. Hej då. Hej. Vi ses imorgon. Det är fredag, ny location. Det är fredag imorgon.